Ja, nej, men det har varit jobbiga dagar. Men sista dagarna börjar liksom bli... Nej, det är jobbigt. Varför då? Ja, men alltså, det är dels bandyfinalen är stor i sig. Att komma till en final är väldigt, väldigt svårt. Det måste ha ett bra lag. Men sen att man möter liksom en Edsby i det här fallet. Då, det är, liksom, nej, det är någonting historiskt. Det, är det. Och det känns i kropparna faktiskt. Och det är någonting stort på gång. Vad säger du, Hasse? Ja, ganska bra koll på nerverna än så länge, tycker jag. Mm. Vi spelar i söndag så... Mest bara njuta än så länge och inte fundera så mycket på finalen. Från distans och det är farligt, och det är så pass farligt att han gör matchens första mål. Ja, det tog inte många minuter innan han presenterade sig. Vi pratade om Thomas Mäte. Nu är han igång, nu är Edsbyn igång, målskyttet är igång, 1-0. Ja, Thomas Mäte, han är ju faktiskt bara 19 eller om han precis fyllt 20. Han kommer vara en av världens absolut bästa spelare om redan något år. Vi får se lite vad han kan här. Han kan så oerhört mycket. Nyss så spelar han enkelt ner för att starta det här anfallet. Har inget läge. Då tar han ett smygskott framför spelarna som det blir mål på. Han är redan en stor ledare och bevisar det här genom med 1-0 i en stor match. Det gör inte det. West som skjuter nu, uppställd som tredje skytt. Det blir Andreas West. Sämre hörna denna gång också, faktiskt två raka sämre hörna. Det är mål! Det är på returen kvitterat!
Är det Jens Wik av alla som gör mål? Ja, nästan med ryggen mot mål för att slå den där knackskott. Men det är mycket folk i vägen, så det är ganska liknande det målet som det blev 1-0 på. Och det var väl den sjätte hörnan kanske, eller något i den stilen. Och det, till sist blir det mål när bollen skaffar så mycket hörnor. 1-1, speglar matchen ganska bra. Och då är frågan om det är Helmers eller Wik. Vi ska se här. Jag tror det är Jens Wik. Ja, det är Jens Wik. Han får vända sig om och dra den från höger. Ja, den går rätt in. Den ska nog Svensson ta, även om det är folk i vägen faktiskt. Här är han ju fruktansvärt bra. Här är läge för Edsbyn. Är det straff? Vi har straffslag. Vi har straffslag. Och titta på reaktionerna nu från Bollnäs. Det är vilda protester därifrån flera spelare. Vi har straffslag i 83:e matchminuten. Oj. Oj, så fel det kan bli. Men herregud vilken uppåk jag mäter. Och kolla vilken koll när han lägger ut den här backhandpassningen. Och West som är inblandad i den där situationen, han hoppar, studsar, skuttar, är så förtvivlad. Ja, lika fel som det blev i ena änden blev det i den här änden nu. Mattias Hammarström då för Edsbyn. Ska han göra mål? Han gör mål! Det är 2-1 för Edsbyn! Ja, oerhört starkt att sätta dit den där straffen, för Mattias Hammarström kanske har haft 4-5 bollkontakter på hela. Till Thomas Mäte, som är gigant just nu där nere på isen. Kolla så han åker skridskor. Han åker ifrån Bjärrelén mot den situation. Har ni sett matchens prestation? Det är ett fullständigt makalöst nummer. Han åker från början till slut, från det egna målet ner till motståndarmålet och gör 3-1. Det är något av det brutalaste jag sett i en bandymatch och i en SM-final. Edsbyn koncentrerat undviker hörna. Bollen annars, Thomas Mäte, det är målchans. Men kolla här, han trycker sig förbi Dani Berlin. Och sen... Nej, det är bättre att titta. Herregud, vilken idrottsman vi har fått sett födas inför alla tv-idrottsintresserade. Det är någonting, jag har inte ord för det, är helt fantastiskt, Chris. Andra målet i matchen då. Perspektiv. Ja, det är lika häftigt som 0-4 tycker jag. Nu vann första gången och vände 5-2. Vi står emot och står emot och bollen ser jättebra. Vi krigar och ger oss aldrig. Till slut dyker lägen upp och trycker vi dit dem och så vinner.
Vilken match du gör. Ja, det var skapligt, va? Ja, verkligen. Grattis och supportrar runt om oss. Och det är många som flockas kring den här mannen, Thomas Mäte. Vilken fantastisk match du och ni gör. Nej, det är inte bara jag som är på plan. Det är hela... Nej, det är hela Esbyn som är på plan. De har gjort en grymt bra jobb och krigat oss. Nej, det är inte jag bara som är på plan. Men du, målet som du gör här i den andra halvleken, ta oss igenom det. Du börjar där nere i det egna målet och avslutar på ett magnifikt sätt. Fantastiskt mål, beskriv. Nej, jag fick en bra passning av Hasse igen och sen åkte ganska rakt till målet och sen backhand in. Det var inte svårare än så. Nej, det är ganska lätt så. Beskriv känslan när bollen gick i mål. Nej, det finns ingen känsla för det. Nej, det är bara fantastiskt. Du är fantastiskt duktig. Grattis. Tack.